skön start på morgonen att ta lastbilen till jobbet, va? Ja, det är perfekt. Vet du någon var vi har hamnat? Nej. Vi är i Ytteressen. Vi ska få hälsa på bröderna Alvik. Det är alltså två ganska unga bröder som tillsammans med sin farsa har byggt helt sjukt stort. Så. Då, nu kommer du se det, men där är liksom så mycket häftiga grejer. Jag tror du kommer att gilla det. Nej, men hejsan! God dag, god dag! God dag! För det, vilket ställe! Ja! Det är ju helt otroligt. Det är en ny ladugård med plats för 180 kor. Det ser hemskt tekniskt ut. Ja, det är två mjölkrobotar och sandbås. Sandbås. Mjuka sandbås att ligga i. Ja, det lägger man märke. Jag tänkte att man var någonstans i södern och det ser ju mysigt ut. Men de ligger i dem. De ligger på sanden. Ligger på sanden. Så det är nästan som på Åland. Det är nästan som på nästan Åland. Som på Åland. Ja, men det är ju, coolt. Det är coolt. Och sen undrar, får man vara där nere? Ja, men vi tänkte att du skulle jobba när du är här nu så. Så jag får vara där nere? Du får komma ner mer och ska vi jobba med korna och så. Men vi har bara rum för en så Antti får vänta här uppe. Och bara se på. Jag chillar här. Jaha, här är det nu. Här har vi det. Så nu mycket när vi går bland djuren så är det jätteviktigt att vi går långt bara. Så vi har faktiskt en hastighetsbegränsning på 3 km/h. Så man får inga springa här? Inga språng här. Så att inte koran blir rädda och skadar sig. Så här har vi olika grupper nu. Så här har vi sinkorna före kalvning. Före, så de är här i ja, det här men. Området? Så nu har vi Rosa där. Som, hon är nu en sinko och kalva snart. Det väntar vi på. Mm. Så här flyttar den nu till en annan grupp efter kalvning. Mm. När de får annat foder när de gör en mjölka. Okay. Så det är mer protein och mer energi. I det. Och vad äter de? Här har vi nu en mix som innehåller gräs. Två olika skördar och helsed. Och helsed. Så mycket grovfoder och ryps och korn och mineraler. Mm. Och så det är mjölkningsmaskiner där. Mjölkningsmaskin där som vi har. Som mjölkar dygnet runt det hela tiden. Mjölket, och då går de in där och så får de lite mat och så, ja, så mjölkar. Ja. Ja, vad fina kossorna är. Men vad ska vi ta och göra idag? Idag ska vi ska ta diska vattenkar. Du kan väl diska? Ja, det kan jag. Du kan diska, ja. Mm. Så vi ska tvätta vattenkar och så ska vi få bädda för korna, bädda sandbåsen. Så de är rena och, bra. Ja, bädda är lite sämre på, men vi ska se. Vi ska se. Det går. Vi prövar. Ja. Nu tänkte jag skulle testa lite, Geo. Nu får du vis hur man ska diska. Diska, här. Här har vi en drickskar där kossorna dricker. Mm. Hur mycket tror du att de dricker per dag? Kan det vara runt en... 4-5 liter? Är nog lite mer än så. Är det så? Ja, det är över 100 liter kan det vara per dag. 100 liter vatten? Över 100 liter vatten. Okej. Okay. Så nu får du testa disk så att de dricker så mycket som möjligt. Ja, det här är ju lite annorlunda. Lite längre kastrull kan man säga än vad man är van med i köket. Lite annorlunda form kanske också. Ja, lite sådär som det. Och sen att man har kompisarna, hej kompis, med sig också så att... Och då är det viktigt att man får allt liksom loss. Det blir helt rent, ja. Helt rent. Ja. Som är. Men det är... Ja, jag väntar, det kommer snart, vet du. Snart. Blir det bra? Ja, jag tror det. Du får ju komma och besikta sen. Se och hör. Så. Sådär, vad tror du? Det ser bra ut. Det ser bra ut. Betydligt renare än tidigare. Det är det, ja. Och sen så direkt. Där är resultatet. Hur smakar det? Smakar det bra? Det låter så åtminstone. Ja, det är bra. Och ser ut att vara nöjd. Är det viktigt det här hur man liksom bäddar åt dem? Ska det ha någon viss lutning? Ja, lite lägre där bak så att de ligger jämnare och båsen hålls renare då. Då hålls de renare. Jajamän. Men annars så de formar de ganska mycket själva. De gör det. Vad är det fördelen med sanden? Vad är det för fördel? Hej, det är mjuk. Att det är mjuk. Ja, här är 40 cent sand här. 40 cent? Ja. Ja, så då ligger de riktigt djupt. Ligger mycket och så är det också som sterile. Så det växer inga bakterier eller någonting här. I det här.
Som det blir alltså bättre kvalitet på mjölken och kossorna mår bättre. Mm. Bättre djurhälsa. Mm. Vad säger du om den här? Den ser jättebra ut, jättebra. Så där, då har jag några kvar förstås. Det är väl 180 kvar så du kan 180? Jobba på. 180? Ja. Tar du nattskift också? Ja, ja, jag kör nu. Nu får jag åka bara. Det är bara... Bara att köra. Ja. Det här var ju en otrolig upplevelse. Ja. Vad fint de har det. Är det så att ni känner alla? Vi känner det, ja. Vi vet i princip alla kor. Alla kor. Så länge det här storleken blir det större så blir det nog problem. Det blir det. Så ni har bra koll på dem. Ni vet ju egentligen hur de mår. Ja, de mäter ju idisslingen och 1 minuter och vi ser ju aktiviteten och dagsproduktionen. Så. Mm. Och luftigt har de ju att röra sig. Ja. Och härligt att gå och mjölka och nyfikna är de. Det måste man ju säga. Ja, vad fantastiskt det har varit. Vet du, jag har fått krafsa sanden. Och det är ju det som är otroligt här. Det är 40 cm sand som korna får ligga på. Mm. Ja, det är ju en av många häftiga lösningar just med tanke på hur de har byggt här i Esse. De har solpanelerna, de har egen brunn, det är luftigt och fint. Det är liksom så mycket saker som man tar i beaktande i den här liksom fina miljön som gör att det känns liksom bra på något sätt att hålla på med den där produktionen här. Jag menar, det är bara att se omkring sig. Liksom hur det placerar sig mitt i landskapet här i Österbotten, så att det är otroligt häftigt. Nej, det har varit en riktig upplevelse det här. Då har vi ju en härlig ryggbiff. Och en ryggbiff är ju med mycket nötkött. Att man vill ju ta fram, den ska ha lite fett. Okay. Den också då. Som du ser så. Mm. Men här är någonting som man kanske ser. Ja, och det här är ju en sena. Okay. Och skillnaden här är ju det att det här är ju mjukt fett. Det här kan man lämna kvar. Ja. Men senor, det blir sekt. Så den vill du ha bort? Ja, den tar jag bort. Okay. Och då går man oftast in med en kniv. Och sen så drar man den uppåt bara så att man får bort just den här senan. Ser du? Det här var också en liten bit. Så. Sen när man fått den så är det ju bara att skära den i bitar. Mm. Den här biten då ska jag dela in i 4 okay. biffar helt enkelt. Okay. Och här ser man ju någonting som är bra för ett fint kött och det är att det är marmorerat. Mm-hmm. Att det är insprängt fett i själva köttet. Det låter ju bättre så där att det är marmorerat. Ja, det låter ju, men det är ju det faktiskt. Ja. Men det säger ju inte att allt kött som inte marmorerat skulle vara dåligt. Nej. Det är ju bra det också, men det är på ett annat sätt då. Du ser, ja, det här är ju fina biffar. Och nu använder jag ju flingsalt, men här går det ju också bra att använda helt vanligt liksom strösalt. Mm. Jag tycker flingsalt, det är inte så salt som vanligt finsalt. Det låter konstigt. Ja, verkligen. Men jag tycker du vill ha salt som är mindre salt. Yes. Då börjar jag med själva tomaterna. Här är fina små tomater som är. Jag är lite noggrann med att man vill ha bort den här biten på själva tomaten. Och då skär man på ena linjen så skär man att det inte är någonting kvar. Och sen skär man här en liten kil så får man bort den där lilla biten. Och det har ingenting med smaken att göra men det har med att... När man äter den sen så ser man, oj, vad noggrann man har varit. Ja, det är lite finlir här. Det är lite finlir det här. Ja, men det är vackert så. Och då är det bra att ha en liten kniv. Jag tycker också att det är trevligt att dela dem. Man kan också ha dem hela, men då är det svårt att få in någon smak i dem. Sedan så tar jag lite salt. Sätter salt i. Sen så tar jag lite vinäger på där också. Så får lite syra på det. Sedan har jag lite... olja. Runt så. Och sedan ska jag ha lite rödlök i här. Så då tar jag en halv rödlök. Och rödlök och tomat, det gifter sig bra. Så
sätter jag i den också. Ja. Så ska jag behöva lite basilikablad. Något sånt kanske? Något sånt. Ja, perfekt. Och du hade... Kunde ju inte räkna med det. Nej, men det ser ju jättebra ut. Så vackert ut. Så. Och får... Har ni sitt? Mm. Härligt, härligt. Så, lägger vi den åt sidan. Så får den vara där. Så går vi på själva smöret vi ska göra. Och här har jag smör som jag bara har liksom rört ännu. Så här, att det är rumstempererat, lätt att röra helt enkelt. Så, sedan så börjar jag med salt. Slänger i rätt mycket salt i den. Så tar jag lite peppar också. Så, och så ska vi ha vitlök. Så vi snackar, det är vitlökssmör på gång nu? Nu är det som är vitlökssmör, ett kryddsmör. Ja. Det som är. Just när man har till, vitlöken ger ju en bra smak. Så hackar jag ner den lite grovt så här. Så tar jag lite salt på här. Och saltet här fungerar ju då som sandpapper. Så att när man gör det här så får man dem jättesmå fina. Som en puré helt enkelt. Det blir lite smörigare sen av det hela. Ja. Man vill inte ha de där bitarna. Nej, utan man får dem i så här som är. Och just saltet hjälper ju till här att få ner det. Är det liksom mer aromer du får ut av det också? Jo, liksom, man får ju ut allting. Liksom, du får ju ut själva vitlöksoljan och allting liksom blir smulat. Man ska ju tänka bara på att man ska rengöra skärbrädet ordentligt efter. För det annars blir allt att smaka vitlök efter. Så att om man bara blandar det så här att det ännu har lite den gula färgen och sånt. Så flyter det runt lite. Om du vispar det här och sätter det på köttbiten så smälter det på ett annat sätt. Mm. Men på det här sättet så tycker jag att man får mera liksom, smörsmak. Sådär, sätter vi igång pannan. Gas är fint va? Gillar du gas? Jag är lite skeptisk, men jag litar på dig. Jag står ju bredvid ett proffs. Ja, du menar så att... Ja, ja, hittills har det ju sett bra ut. Mm. Sådär, sätter jag lite olja. I början när jag ska steka biffen och det gör jag ju bara för att få upp värmen när man ska steka kött. Okay. För det är ju lite viktigt då att det här ska vi steka medium. Okay. Så att vi inte får det att börja koka så mycket utan vi vill att det liksom ska steka. Och då sedan så tar vi ju själva biffarna. På varm panna som vanligt. Varm panna. Mm. Och sedan så får man ju steka den här då en par minuter på varje sida. Och här är ju samma sak att det är jättesvårt. Det finns ju tips som de säger att man ska känna så här och liksom veta att det fungerar inte. Jag känner ingen som är så proffsig som kan liksom känna konsistensen. Utan man måste titta på köttet. Hur det släpper vätska och sådana saker. Om man lär sig det så då sitter det. Annars det klart enklaste är att man har en digital termometer som man sätter i och sen vet man exakt vad den har för temperatur. Och en riktigt bra biff så ska ligga runt 55 grader. Då är den perfekt medium. Så ska vi ta också samtidigt och slänga ner själva stjälkbroccolin i fritösen. Och då är det en sån här som man öppnar så. Och sen... öppnar man här och sen sätter man i den där. Så, kör ner så där. Åh! Nu börjar de här liksom bli rätt fina att svänga. Och det här, det är den här stekytan man vill åt. Lite den här frasiga liksom stekytan på själva köttet. Se här. Mm. Sen får man gå ner lite i temperaturen när man har svänger på den. Så man går ner lite temperaturen, annars blir det liksom för varmt.
Och då får vi en fin yta på den och sen är den rå i mitten. Så där. Nu börjar man se hur saften kommer ut här. Verkligen. Då börjar den liksom ta sig. Och nu har den ju fått gått lite längre på den där sidan. Mm. Så att saften börjar komma. Då brukar jag sänka ner temperaturen på den ännu mera. Mm. Och sen så har vi ju det här härliga smöret. Som vi sätter liksom, som får smälta ner över det här. Och det här är ju lite smör som nu vi använder bara till stekning. Ja. För det här är ju en smaksättning. Jag hade ju tänkt att den skulle komma liksom på biffarna, så där kryddsmör. Ja, ja, du är full av överraskningar. Ja, men det kommer det också. Du kommer att få det. Och sen tar man ju det här smöret då, som är med vitlök och persilja. Som man drar över själva. Känner du dofterna, va? Ja, jag blir man blir glad. Stum av beundran här. Här har vi fantastiskt. När vi har så fint kött, ja. Så då finns det inga gränser. Och nu stänger jag av pannan, så får det där ligga lite där och mojsa till sig. Och så ska vi se på våran broccoli här. Och du ser, den börjar bli lite krispig. Ja. Så ska vi sätta den i en skål så. Sätter vi lite salt på. Och sedan har vi ju parmesanosten. Och den river vi på så här. Ganska mycket. Och då smälter ju den. Mm. Tack vare att det är så. Sen blandar man det här. Så man får liksom parmesanosten. Ja, precis. På. Vad gott. Så, då lägger vi upp det här. Yes, ska vi smaka? Ja, ska man börja? Du försöker ta lite kött och lite tomat och jag vill ju ha lite smör. Åh, oh, där är det. Alltså det här att du inte sparar på smöret. Det är ju helt ljuvligt. Det är ju fantastiskt. Ännu en bra avslutning på dagen. Verkligen. Efter en lång dag är man värd det här. Absolut. Den där broccolinen med parmesanen måste jag prova. Den missar jag nyss. Missar du? 10 poäng. Tack. Av 9 möjliga. Är det så? Så det, ja, men det är ju perfekt. Så, uppe tidigt på morgonen, avsluta med en härlig ryggbiff. Jag har inte avslutat nu, jag är inte klar. Nej, du ska käka. Men tack för idag. Tack själv. Ja, den här veckan har varit helt fantastisk här uppe i Österbotten. Det har förstås varit tidiga morgnar, men det gör ingenting. Jag har träffat så många härliga människor och producenter i det hela. Jag har umgåtts med grisar, jag har umgåtts med kossor, jag har fått köra traktor, jag har krattat bäddar. Jag har fått göra så mycket skoj, till och med varit i slakteriet och fått putsa och lära mig hur man gör det kvickt och snabbt. Så det här har varit helt fantastiskt. Och sen har jag fått laga mat på de underbara råvarorna som finns här i Österbotten. Så det här har varit en riktigt, riktigt trevlig resa.